så mycket av ditt hår som möjligt. Men vi tar liksom det som är slitet. Men innan vi börjar alltså klippa så ska vi ju borsta ditt hår. Och jag har en sån här borste. Och jag tycker de här borstarna är jättebra för att de, alltså när man borstar med de här och man kommer till en tova så känns inte tovan lika mycket som med en vanlig borste. Så jag brukar alltid borsta med en sån här och sedan när man liksom ska fixa med håret och sånt så tar man en vanlig borste eller en vanlig kam. Men då är ju de flesta tovorna borta, eller typ alla tovorna borta när man har använt den här borsten. Så jättelångt och fint hår. Du har sparat rätt länge på det här håret, va? Oj, här var en tova. Jag hoppas att det inte gör.
detta är bara ett vanligt balsamspray. Så att det luktar faktiskt jättegott också. Upp.
fixa ditt hår nu. Och så tar vi det som håret som är längst uppe nu och sätter upp. För så blir det lättare. Oj, förlåt. Sen igen här nu. Alltså. Så. Och så borstar vi igenom detta håret här nu. Eller kamma. Jag vet inte, jag säger alltid borsta fast jag menar kamma. Så tar vi
prylar. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv.